Jag ska bestämma ekvationen för de tre linjerna här och jag kan börja med A. Och Alla de här tre linjerna de skrivs på formen Y är lika med Kx plus M. Där K det står för lutningen och M det är linjens skärning med Y-axeln. Och här för A så ser jag att linjens skärning är 4. Så m-värdet är lika med 4. Och sen så försöker jag ta reda på lutningen och k. Det är detsamma som förändring i y-led och det brukar skriva som delta y genom förändring i x-led delta x. Och det är mellan då två stycken punkter jag mäter det. Så jag kan ta den punkten där och sen kan jag ta en punkt här uppe eller där. Om vi skulle ta en ganska långt ifrån då har jag där. Och så sen är frågan hur mycket ökar x-värdet och y-värdet eller kanske minskar när jag går därifrån till dit. Om vi tittar på y-värdet först så går det uppåt så att jag kommer hit till den nivån 8 från 2. Så den ökar ju. Den ökar från 2. Den ökar ett steg, två steg, 3 steg, 4 steg, 5 steg, 6 steg för att komma till 8. Så 6 delat med förändringen i X härifrån till dit. Då ser jag, att den är då från minus 2 till plus 4. Så ökningen blir 1, 2, 3, 4, 5 och 6. Så delta X förändringen i X är 6. Så 6 delat med 6. Det blir 1. Så Y är lika med 1 X plus 4. Nu är det så här att så här skriver vi aldrig Utan vi skriver så här Vi skriver att y är lika med då ett gånger x Vi skriver inte ut ettan utan vi skriver x plus 4 Så det där Det ska vi inte skriva Utan det vi ska svara det är det här Och det ser mycket snyggare Man brukar inte skriva ut eh, siffror som man inte behöver Sen tittar jag på B här och B. Då ser jag var någonstans linjen skär y-axeln. Den sker vid minus 3. Så m-värdet är lika med minus 3. M-värdet var skärningen med y-axel. Och så bestämmer vi K då, som är förändringen i Y-led genom förändringen i X-led mellan två stycken godtyckliga punkter. Och jag kan välja den punkten och så välja den punkten så. Och då ser jag därifrån till dit hur mycket ökar y-värdet? Ja det ökar med 1, 2, 3, 4 steg. Och hur mycket ändrar sig x-värdet därifrån till dit? Jo ja, det ökar med 1, 2, 3, 4. Så 4 delat med 4 som är 1. Så vi får då att y är lika med k gånger x och 1 gånger x. Det brukar vi bara skriva som ett x, så kom ihåg det. Och så sen så har vi då minus 3 som m-värde. Så där har vi rätta linjen till den. Och så ska vi köra sista då C här. Och då ser jag var någonstans skär den här linjen, y-axeln. Jo det sker ju vid plus 1. Så m-värdet är lika med 1. Och så sen tar vi k-värdet. Förändringen i Y-led genom förändringen i X-led. Och så ser vi två punkter. Vi kan ta den punkten och så tar vi den punkten. Då ser vi ökningen i Y-led. Det är 1, 2, 3, 4. Och ökningen i X-led är 2. 4 genom 2 är 2. Så vår linje blir då Y är lika med 2. X plus 1 Sådär Så där har jag rätta linjen för linjen C